Ja, god morgon. Klockan har blivit efter 8 den här måndagsmorgonen och vi börjar den här timmen med ett dystert facit ifrån helgen som har gått. Minst 5 drunkningsolyckor med dödlig utgång har det varit över landet i helgen. I lördags till exempel då omkom en 17-årig pojke på en camping i Degerfors. I ett Facebook-inlägg som fått stor spridning pekar polisen i Örebro län på hur ett antal människor vid olycksplatsen i Degerfors förhindrat polis och räddningspersonal från att ta sig fram. De stod i vägen och fotade med sina mobiltelefoner, något som upprört många. Nu har vi fått sällskap av Brian Palmer, författare och socialantropolog vid Uppsala universitet. Du har forskat kring civilkurage och likgiltighet. Vad tänker du först och främst om det här som jag berättar om? Det är tragiskt att se underlåtenhet inför andras lidande, att folk filmar i situationer där de kunde hjälpa eller försöker inte vara i vägen för blåljuspersonal. Men det är också lätt att förstå hur vår vana att filma leder till att vi tar upp kameran i alla möjliga sammanhang. Mm. Vi ska fortsätta prata om det här, men vi ska lyssna också på vad polisen Johan Spånbo, som är då polis i Örebro län, sa om vad som mötte dem när de kom till olycksplatsen i helgen. Och vad mer beklämmande är, kan jag känna, det är när väl den här stackars pojken kommer upp. Han har ju trots allt varit under vatten i 20 minuter, så utgången är väl, känns ju oviss, om vi säger så. Då är det folk som drar fram sina mobilkameror. Prompt ska fotografera det här. Det är folk som faktiskt nästan föser fram och lyfter upp sina barn i 5-6 års åldern för att de ska se bättre. Då får man säga till, helt onödan tycker jag, att man ska ta ner mobilkameran och visa respekt för pojken och pojkens anhöriga. Brian, om du spinner vidare på det du sa och tänkte där, varför gör vi så här? Vår etik och etikett har inte hunnit ikapp med de stora tekniska utvecklingar. Att vi alla nu har en avancerad kamera i mobilen. Och vi också har vissa belöningssystem att genom Facebook och andra sociala medier får vi intresse av vänner när vi sätter upp dramatiska bilder. Men menar du att gilla-jakten slår ut någon form av vad man kan föreställa sig vore normalt sund reaktion, att respekt för något hemskt? Delvis, men nyfikenhet om andras nödsituationer har varit med oss även långt innan mobiltelefonen, långt innan Facebook. Men det blir ännu starkare drivkrafter nu. Mm. Kan man säga att har empatin på något sätt minskat på bekostnad då av användningen av exempelvis mobiltelefoner vid olyckor? Det finns vissa undersökningar, främst i USA, som visar en långsam minskning i graden av empati och samhällsengagemang hos nyare generationer, nyare årskull. Men det är ingen snabb utveckling. Mm. Vad skulle det bero på? Vad är det som leder fram till det i sådana fall? Det kan vara många faktorer där teknologin är en av dem. Men också ekonomiska förändringar i hur man uppfostrar barn. Mm. Kan det vara bra att man faktiskt inte griper in i vissa situationer? Absolut, och i drunkningssituationer är det svårt att ingripa på ett effektivt sätt, särskilt om vattnet är kallt. Det kan också vara bra att ta bilder i vissa sammanhang. Man vet inte vad nödsituationen är tills i efterhand i många fall. Tänk om jag var på Drottninggatan för 14 månader sedan och såg en lastbil som kraschade in i Åhléns. Jag kanske skulle tolka det att det var en lastbil som hade trasiga bromsar. Men att det senare bevisas vara ett terrordåd
menar att det hade varit bra om alla tog bilder, för då kan man bättre identifiera gärningsmannen. Och bland annat Ambulansförbundet vill se ett fotoförbud vid olycksplatser. Hur ser du på det? Det är mycket problematiskt av flera skäl. Först, som nämnt, att det är svårt att veta vad det är för nödsituation under själva tiden. Det är också viktigt att medborgare har möjlighet att dokumentera polisens övervåld i dessa fall där det händer. I USA har foto och film varit mycket viktigt för Black Lives Matter-rörelsen att kunna bevisa att polisen diskriminerar och misshandlar afrikanska amerikaner. Det är också lite grann fel medel för rätt problem, att det är en folkbildningsuppgift som vi står inför, och en lagstiftning är inte bästa sättet att komma åt det. Men om man tar tillbaka till det som hände på campingplatsen, när det stod nästan klart för alla där att den här killen, han gick nog inte att rädda. Då var ju räddningspersonalen tvungen att sätta upp ett skynke när de försökte göra vad de kunde ändå, för folk fotade. Vad tror du det är för drivkraft som gör att man fotar någon som är döende eller död? Vi är van vid att ta bilder på allt som är dramatiskt, som är oväntat. Lite som film now and ask questions later. Att filma först och ställa frågor senare. Och då är det kanske att många inte hunnit tänka igenom vad är det som jag gör nu. Men vi är också fascinerade av döden, av våld, av räddningsaktioner, av hjältar. Alla dessa slags nyfikenhet kan komma in. Tack så mycket för att du var med oss den här morgonen, Brian Palmer, författare och socialantropolog vid Uppsala universitet.